Hej och välkomna ska ni vara till en ny Purple Cut-video. Idag ska vi köra smink och jag tänker visa er hur jag sminkar mig på en daily basis. Jag börjar först med moisturizer. Sen kör jag på med foundation. Jag har fortfarande inte hittat en cruelty free billig version av den här, så jag kör på den här tills jag hittar den. Och det är L'Oreal's True Match. Så det är alltså då mineralpuder foundation. Då använder jag en sån här kabuki-borste. All right, så börjar vi med ögonskugga. Thirsty-paletten. Ljusa färgen. Kör den på hela ögonlocket. Går vi in med den mörkare. All right. Då ska vi sudda. Så tar vi den ljusaste färgen. Sen fixar jag brynen och då lägger jag en bryngelé. Jag använder Lumines bryngelé. Tar bort det här excess. Jag vill inte ha så mycket produkt, bara lite produkt. För att sätta brynen till hålls på plats. Så tar vi en svart ögonskugga, vilken som helst. Look to be a friend to me. Kan jag gå borsten nerifrån upp och... Sen brukar jag ta två små sådana klämmor. Så... borstar jag upp håret lite. Snurrar det. Och knip fast. All right. Här har ni en vardagsluck. Tack för att ni tittade.
Hejdå!